Här kommer en uppläsning av några argumenterande texter utifrån Alliansens artikel. Den första texten läser i sin helhet och jag vill att ni lyssnar på hur den är planerad. Nästa text läser jag upp ett motargument och den tredje texten så läser jag upp ett exempel på avslutning. Den första texten som jag läser i sin helhet heter så här. Alla ska jobba. I DN den 11/6/2014 presenterar Alliansen ett valprogram som handlar om att alla som vill och kan arbeta ska ha ett jobb. Men det finns ett antal personer som stöter på flera svårigheter på arbetsmarknaden. De här personerna är unga eller äldre eller utrikesfödda, har varit arbetslösa lång tid eller är funktionshindrade personer. Oavsett detta bör alla arbeta eftersom med jobbet kommer trygghet, försörjning och umgänge med arbetskamraterna. Då mår man bra, har ett socialt liv och utvecklar sig. Men då kommer en fråga hur man kan uppnå detta mål. För det första föreslår Alliansen att flyktingar börjar läsa SFI tidigare och utländska akademiker får större möjlighet att utöva sitt yrke. Jag håller med och jag tycker att det är mycket bra förslag. Men kanske det blir bättre om de akademiker som vill byta yrke och är inte så unga skulle kanske få någon praktik för att känna vilken av deras begåvningar och talanger som passar i det nya samhället. För det andra vill Alliansen satsa på utbildning och hjälpa de dåligt utbildade ungdomarna och personer med funktionsnedsättningar att gå på studiemotiverande kurser på folkhögskola. Jag håller med om att det alltid är bra att öka utbildningsnivån eftersom det förstärker och försäkrar samhället. Då kan fler och fler människor få jobb och betala skatt. Att jobba utvecklar oss slutligen som människor. Vi har rätt att jobba och det återstår bara att ge möjlighet för oss alla att jobba. Sen kommer en text där jag tänkte läsa upp ett motargument som låter så här. En annan sak som jag inte håller med om är att de vill sysselsätta de äldre. Det skulle vara bra om de äldre får välja själva om de vill jobba eller inte. Jag anser att alla äldre inte har kraft som de hade tidigare. Somliga orkar kanske jobba, men inte alla. Att visa hänsyn mot de äldre som inte har orken kvar längre för att jobba är också viktigt. Avslutningsvis tycker jag att Alliansens politiska mål är mer spännande än Socialdemokraternas politik. Det var ett motargument mot att kräva sysselsättning av äldre. En avslutning som är lite speciell och personlig som använder en gammal bild från Kina faktiskt. Det är den här. Avslutningsvis vill jag säga att det är bättre att lära en man att fiska än att ge en man fisk. Därför att om man vill äta fisk ska man gå själv och fiska istället för att be att få den. Alliansen vill lära oss fiska så blir vi självständiga. Medan Socialdemokraterna vill ge oss fisk och då blir vi mer beroende. Här var några exempel på hur man disponerar texten. Man refererar innehållet, man kommer med egna argument, håller med eller är emot kanske. Och avslutar på något sätt. Det viktiga är inte vad man tycker i en sån här uppgift. Man får tycka precis vad man vill. Det viktiga är att man kan tycka något och att man kan motivera det.